bra sagt. Det är inte jag som säger det. Jag har en drink och vad som är människa. Du måste hjälpa mig, Rolf. Du ska bara ta det lugnt och hålla käft. För nu ska vi ha kul, du och jag. När tillvaron är som mörk, ser som mörkast ut, det är då man ska pigga upp den. Skoja till den. Så, nu dansar vi, tycker jag. Nu ska vi dansa. Kom nu. Men dansa med mig. Dansa med mig. Dansa med mig. Skit i det då! Efter allt jag har gjort för dig. Jag har ställt upp på dig på varenda jävla idé du har haft. Så jag står bakom dig. Men helvete, vad får jag för det? Jag får fan ingenting. Vem tror du att du är? Du har inga barn, du kan inte få barn. Du är steril, din jävel. Vet du hur många barn jag har? Jag har 5 barn, 5 stycken. Och alla älskar mig. Fattar du det? Jag bara skojar. Jag är fan bäst. Nu sjunger vi för fan. Nu sjunger vi det där. Det är nog. Abelud, släpp mig för helvete. Du, Berggren, vet du en sak? Du är fan sämst. Du är sämst.